Samuel, första, andra och tredje målet. Vad säger man? Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det var så jäkla kul bara. Det var helt, helt underbart. När du dunkade in den första, kunde du tro att det skulle komma två till då? Nej, verkligen inte. Det var helt fantastiskt. Det var så jäkla kul. Nu, lite intervjuer efter. Vad tänker du om liksom, tre mål för Frölunda? Ja, det var inte något jag hade trott direkt, men nej, det är bara jätteroligt och så sjukt kul att spela här med A-laget. Och, ja, det var skönt med vinst idag. Skönt med vinst, ja. Matchen överlag, vad kan du säga om den? Det är ju stor dominans från Frölunda, men de kontrar och gör det svårt ibland. Vad säger du? Ja, första 20 var väl så där, men sen tycker jag det var jättebra. Så nej, det var en sjuk. Ja, det var skönt med vinst. Mer sånt här nu? Ja, hoppas det. Tack.